Ja, du. Men den här är jättestor. Och den här går upp hit. Så det är jättekonstigt. Men den här morgonen kan jag på mig. Men så här, jag vet inte varför jag skulle vara kock. Men just det. Jag ska nu visa vad det kan inte vara som jag står. Vi ska ju köpa här idag. Det står nu. Ja. Ska vi kolla på din nu snart? Nu måste du spinna så att siffrorna kommer att simma där. Ja, det ja. Det kan stå till 20, 23, 5. Stå en lag. Ja, se till. Följ, Sibge. Sibge. Ta Sibge. Ser jag helt? Ja. Sibge, jag får patent i imorgon. Jag inte här på ontor. Nu se till mig nu. Ja. Nu. Har Bobbin slutat nu? Simon. Ja, Bobbin har slutat nu, Bobbin. Ja, hon har flyttat. Nej, när kan vi kolla på det? Nu kan vi kolla på det. Tack. Ja.